Åh jävlar vad rädd jag blev. Den där spindeln bara spånar framför mig. Tja bro, så jag är tillbaka. Lolfred här. Men ja, jag spelade in förut idag. Och såklart så fuckade mina filer upp igen. Precis som mitt Kino-videoklipp så fuckade vi filerna upp. Så jag kunde inte göra någon videoklipp eller någonting. Så jag bara, nähä. Men tur så körde jag bara i typ 10 minuter. Så jag har väl bara sprungit runt, hittat lite guld och så snackar jag mest väl. Jag är ganska happy nu för jag har flyttat in i en egen lägenhet och det är skitnice tycker jag. Jag är hemma hos min mamma just nu. Jag brukar bo hemma hos min pappa. Mina föräldrar är skilda förresten. Men i alla fall så har jag en egen lägenhet, om man ska säga. Och där bor jag ensam hela tiden. Och det är skitchill. Och jag spelar in... Jag börjar spela in videoklipp idag. För många av er undrar säkert, varför har inte du lagt upp någon videoklipp, Fredrik? Och då säger jag, jo, det är för att det har varit midsommar. Jag har liksom varit väldigt upptagen, typ. Jag har varit med kompisar. Jag har varit med min tjej. Och så har jag hållit på och flyttat och fixat massa med internet. Här hemma hos min mamma. Men nu är det fixat. Och jag ska försöka lägga upp videoklipp igen. Lika mycket som förut. Plus att jag jobbar också. Och det tog mycket tid på midsommar. Jag jobbade hela midsommarhelgen och massa sånt där. Så jag kunde inte lägga upp något videoklipp förra veckan typ. Lägger det till lite här. Men ifall det är lugnt liksom. Och jag hoppas att det är lugnt att typ 10 minuter försvann från det här videoklippet. Som jag redan spelade in. Ah fuck, där gick den sönder. Får väl göra en ny då. Ja, men vad fan, jag har igen här. Får jag inte göra ny. Får se här. Pinnar, har jag inga pinnar? Det är skitviktigt. Så. Kan vi ta den där med oss? Dank. Yes. Jag vill hitta lite diamonds, men det känns som inte vi kommer ner så djupt. Alltså, jag letar och letar, men det känns som jag inte hittar något liksom. Även fast förra videoklippet, alltså part 3, så har det inte... Så tog det skit lång tid innan vi hittade en grotta eller något. Och jag har haft lite problem med att hitta grotta på den här serien. Men jag hoppas att vi hittar en grotta nu i alla fall. Så. Vänta lite, jag ska bara stänga om mitt Xbox. Sådär ja. Det var drygt att det var på. Gör att rummet blir extra varmt. Men i alla fall, min lägenhet är liksom kök, sovrum och vardagsrum kan man väl säga. Och så toalett. Det är aschill liksom. Jag och mina kompisar kommer hänga här. Jag kommer ha min tjej här. Och massa sånt där skit. Skitkul kommer det bli. Alltså, jag hittar inte ett shit här. Ej, vad fan är det här? Han laggar. Jag tänkte bara, fan flyger han nerför? Varför är det fullt med svampar? Nej men kolla. En grotta. En klyfta. Lava. Fullt med lava. Ah! Nu dör jag bara för att jag behövde döda dem. Döda varandra. Vem där? Oj shit, han dog. Det är bara du kvar. Så där ja. Den här grottan kändes ju, eller den här klyftan kändes fett nice. Finns säkert skit mycket saker. Guld. Gold.
hoppas vi hittar något fint här då. Här verkar det inte finnas något, men jag vill bara försäkra så man inte trillar ner där. Guld! Det är ju nice. Nice, nice, nice. Guld. Fast det känns som jag aldrig använder guld på Minecraft. Men man vet aldrig när man behöver det liksom. Power rail kanske. Ja, här. Sådär ja. Alltså det var ju sorgligt det där med Kino the Totem. Mina videoklipp där. Filerna dampade precis som här på Minecraft. Så det fuckade filerna upp liksom. Och jag kan inte göra något åt det. Och vi orkar ju inte köra om Kino. Vi hatar verkligen Kino. Hatar den banan. Så 5 blir nog nästa bana. Inte för den är heller så rolig men. Bättre än Kino alltså. Där åkte en bil förbi mitt hus. Undrar om ni hörde. Yes, Aaron. Så ser så hackar lite tjong. Jag hoppas att jag inte blir typ störd i det här parten typ. Mina föräldrar kommer eller någonting sånt att säga typ det är mat. Fast jag har ju redan ätit. Men hoppas det inte kommer någon att typ störd. När jag spelar in. För det är så drygt när jag måste typ sticka mitt i ett videoklipp. Sen typ när man kommer tillbaka bara, fan gjorde jag alldeles nyss då? Så kommer jag inte ihåg vägarna och massa sånt shit. Oh, lapis! Såg jag där. Lapis lazuli. Lite iron. Fan vad det laggar till. Lapis! Men bort med det. Så. Så då gick jag. Det känns som vi bara går uppåt nu. Men jag vill ner den där klyftan grejen igen. De var ju fett här. Jag vill bara kolla vad som finns här uppe. Det tar säkert slut den här vägen. Ja. Det var det jag trodde. Hacka bara den här iron. Så där går vi upp igen. Efter vi redan har spelat in i 8 minuter. Men nu ska vi verkligen försöka att bara gräva. Fast som vanligt det kommer vara någonting i vägen. För det. Jag har 18 sticks kvar. Det blir ju ett problem. Kan jag inte fucka. Creeper. Alltså det laggar till as ofta när jag spelar in här. På den här serien. Det kan vara för fraps dampar. Skiter de där? Alltså nu måste jag säga att jag är förvirrad. Jag vet inte vad jag är. Var kommer jag ifrån? Eller var ligger... Var ligger den här klyftan? Helvete! Vänta, nej jag är inte. Får se här. Vad finns det här uppe då? Vänta, det fanns lava där. Men det var inget som fanns där. Vänta, nu behöver jag bara komma ihåg här. Var det där, ja, perfekt. Creeper. Come at me, bra. Ofta, jag hörde inte att han... Typ... Hans ljud. Ofta. Tackar. Han släppte en bow. Power 2. Yeah. Jaha, ja. Jag hör fan lava någonstans.
Vänta. Du måste fan vara under oss eller något sånt. Där. Stoppa. Nej men hallå, lava. Vatten. Massa vatten. Massa lava. Ingen diamond, nej. Såklart inte. Oh shit. Nej. Okej, ja, redstone, det är bra. Tackar. Nej, men det här kändes inte så bra, det här stället. Då går vi upp lite då. Lite lava. Lite så här vanligt med lite lava. Lite guld. Tackar. Lite iron. Ironi. Haha. Jag är nästan level 30. Fett nice. Tackar. Tack. Mer. Tackar. Snart har jag full chest. Så jag inte kan lägga till mer iron. Nej men hallå där. Är det här min gamla klyfta eller? Ja det är det ju fan, tror jag. Det måste vara något sånt. Eller så är de sammankopplade eller något shit. Jävla bomb. Släpps från ingenstans. Men sluta skjut mig, jävla feg fan. Men sluta! Du skjuter ner mig i lavan. Jävla idiot. Ja, iron. Typ KT iron. Sådär. Får se här. Åh, jag kanske inte har varit i den här grottan. Fan vad nice i så fall. Täpp igen för fan. Så. Här nere ligger det. Oh shit. Var är ni då? Där uppe. Oh jävlar. Full armor också. Fan vad ful han såg ut. Full leather armor. Alltså varför kan inte jag hitta någon diamond? Why? Why god, why? Får se här. Var är han? Där uppe. Det droppar fullt med monsters. No. Men kom då jävla fega fan. Lite lapis. Lapis lazuli. Tackar.
Jag vill fortsätta gå här faktiskt. Du, det där var bra ställe fan att gå till då. Det ser ut som det blir större här liksom. Åh jävlar vilket stort rum. En liten slime just där nere också. Känns inte som det kommer finnas någon diamonds i ett sånt här rum. Där. Så mycket kan jag ta, tror jag. Man vet ju aldrig. Jag kanske behöver göra några verktyg sen. Aj jävlar. En enderman där uppe också. Fast jag tänker inte dö någon. Enderman är så dryga. Dryga. Jävla engelska det här blir. Dryga. Hej, det är en till enderman där. Är ni sura? Vem är ni sur på då? Det är inte jag då, va? Ja va? Det är inte jag. Bara se. Så då dog han. Levelat till 30, öj nice. Jag vill sätta ut den där. Men vad fan är ni då? Kom och visa er för fan. Hej. Mer guld. Alltså grottorna börjar bli större och större. Sånt. Tyckte jag väl att jag hörde hans footsteg. Nej men, här har jag varit förut. Se här. Vi går hit. Nej. Hit upp, kanske. Hej, massa lapis lazuli. Har jag redan full? Åh, jävlar. Christian. Danke, danke, danke. Fan, jag kollar på honom. Fan, vad högt det ska låta. Fan, vad högt de ska låta alltså. Men sluta låt lite. Fan vad de ska låta. Sluta störna som fan alltså. Du måste ta lite hänsyn alltså. Ja, den här grottan var utsökt. Nu fortsätter vi till nästa ställe. Tackar. Hej, här blev det större. Okej, nej, där fanns det inte ett skit. Då fortsätter vi upp här. Alltså jag vill hitta diamonds och shit, men nej, det får jag inte. Du får inte det, det är så jävla taskigt. Hallå. Jag hör en massa lava. Hör jag det mindre nu? Ja, det är. Hör jag det mer nu? Kanske under mig. Ja, där var det. Fan. Ny pickaxe, tackar.
Så där är jag. Kolla där. Vad som finns. Om det finns något fint. Typ någon diamond eller något. Men sluta, kom ner en massa gröv. För damm. Men what? Så där är jag. Nej, fan. Ja, så. Okej, inte ett shit här. Kan vi fortsätta hitta? Alltså, sitter och typ letar runt lavan, det känns ju bra. Man vet ju aldrig liksom. Nej, men det här känns onödigt. Skit i det. Drar vi upp. Är inte dra upp på ytan, men dra upp från det där lilla stället. Och se här, vad har vi inte varit nu då? Där inne. Nej, vi går hit istället. Det här verkar mer intressant. Mer interesting. Och här fanns det inget roligt. Nej, nej. Nu kan vi gå upp igen. Alltså, kan det inte finnas något mer intressant ställe? Typ någonstans. Alltså, det är kol överallt. Det är sjukt. Alltså, kol, det är ett lätt material att hitta. Måste jag säga. Måste du det, Fredrik? Måste du säga det? Ja, det måste jag. Förlåt då. Får se här. Mm. 22 minuter. Nej men gud. Jag tänkte sluta det här videoklippet vid 25 minuter. Men ja, som sagt, alltså Kino, ja, alltså det är fan synd om det videoklippet att alltså att det blev helt fuckat. Men vi hade inte så roligt och det var inte så roligt gameplay heller, men whatever. Synd att ni inte kunde se det som hände liksom innan. Nu vet ni också varför varför inte jag har lagt upp videoklipp. Jag kan säga det igen. Det var för att jag hade inte tid. Jag har varit här förut. Ofta. Nej, men jag hade inte tid. Och ja, jag hade inte tid liksom. Och jag var med kompisar och massa sånt där. Jag jobbade och flyttade hem till min mamma. Så jag kunde inte liksom. Ja. Fan, vad snackar jag om? Jag har glömt. Så jag kunde inte lägga upp videoklipp. Så var det istället. Men nu är vi back on track, liksom. Mitt andra videoklipp idag är det här. Det är lite, när jag inte lägger upp ett videoklipp på en dag, liksom. Det kan vara när jag är med min tjej, för då, ja. Då har jag inte tid, jag är liksom med henne. Jag vill inte sitta och hålla på och redigera videoklipp när jag, min tjej är där, liksom. Men, då var det 24 sekunder här, då. Jag ska bara göra en pelare upp i luften så jag kommer ihåg var jag varit. Jag brukar göra sånt. Fett smart tycker jag. Så kan vi sticka tillbaka hit sen liksom. Just det, nu kan jag ju kompass och shit. Jag hoppar ner här. Wee. Jävla bläckfisk. Bläckfisk. Säger jag bläckfisk. Bläckfisk menar jag. Men ja, det var allt. Tack för att ni kollade. Gilla, kommentera. Vad finns det mer? Subscriba just det. Glöm inte att subscriba. Jag gillar att ni subscriber. Tryck på subscribe-knappen. Ja. Och vi ses i nästa part. Shadow Bros.